Páll Mohr Joensen, de tappte 2-8 av Víkingur ut där. Vad var det som gick gale? Det var nek som gick gale, men i huvudsakligen var det att det var grammar än vit och det vill man än vit. Hur upplevde du annars testen? Ja, det var ett ölströj, det var nek närtester och det vunnit faktiskt de flesta närtester och det var stöd av vunnit och det var faktiskt det alltså. Vi rönte att spela små spel som vi dröna hemmabanan och Jockon, men det är inte samma i Svetland, det är också svårt att spela i Svetland. Och inte för att skilta på Svetland, vi inte vinna, men jag vet inte, det var öliga svårt och det gör det svårt för Jockon och det är allt resultat. Så du är alltid där uppe på det och inte i det? Ja, det är alltid man kan säga, så vi finns ett öligt trusht mot ändan, det finns räckors då. Men förra året ta allt spel och allt press illa. Kanske inte nästa spel, men kanske press. Vad var månaden alene så tycker ni det och sånt? Ja, så andra frågor och inte vidare, det har jag att säga. Men annars var det faktiskt alls inte några månader. Det hade samma anledning, men bara kanske inte lyckat hända som vi där gör.